och varmt välkomna till Bara Politik. Till kvällens program kommer bland annat Erik Ullenhag som precis har gått ut och sagt att han vill bli ny partiledare för Liberalerna. Men först ska vi träffa rikspolischefen Anders Thornberg som jag träffade igår. Ja, då sitter jag här med rikspolischef Anders Thornberg. Varmt välkommen. Tack så mycket. Du, idag när vi spelar in så är det på dagen 20 år sedan polismorden i Alexander. Mm. Minns du den dagen? Jag minns inte exakt vad jag gjorde den dagen, men jag minns händelsen. Det är en fruktansvärd händelse för alla oss som är polis, alla vi som är beredda att riskera ytterst våra liv och som är beredda att för att skydda samhället. Det är helt oacceptabelt när sånt händer och det kommer alltid finnas i våra minnen. Och jag kommer ihåg hur bestötta vi var. Jag var visserligen på Säkerhetspolisen då, men det var ju också poliser där. Det berörde oss allihop på ett väldigt, väldigt påtagligt sätt. Och jag vet att man idag har haft minnesceremonier på plats och i den regionen i Sverige. Du har varit rikspolischef i ett år och lite mer än tre månader nu. Vad skulle du säga om du ska sammanfatta den här tiden? Vad har varit absolut svårast? Det är en stor utmaning. Vi har gått igenom den största omorganiseringen som har skett i modern svensk statsförvaltning. Men den största myndigheten också. Det som har varit skönt och det som är viktigt nu är att vi tittar framåt. Vi har fått lyckats beskriva vår situation. Att vi är till dels underbemannade. Vi behöver renodla vårt uppdrag. Vi behöver mer lagstiftning. Vi behöver bättre samverkan med olika intressenter i samhället. Du är väl förstår varje onsdag ute i verkligheten. Mm. Märker du någon skillnad på hur verkligheten såg ut för ett år sedan jämfört med nu? Jag tycker att det finns en mer optimism. Det börjar sätta sig. De ser de här satsningarna som görs. De märker att det är aspiranter som kommer ut. De märker att vi fokuserar mer på uppdraget. Vi fokuserar väldigt mycket på uppdraget. För det är därför de flesta jobbar. Alla polisanställda jobbar i polisen. För att man brinner för samhällsuppdraget. Man skyddar demokratin. Man ser till att det är tryggt och säkert i samhället. Och jag märker ju fortfarande att det är till dels underbemannat ute, men jag märker också hur våra medarbetare ute gör sitt bästa varenda dag. Och jag blev lika glad alltid när jag är ute. Jag var senast förra veckan på Öland och i Kalmar, men jag har en karta utanför mitt rum där jag sätter nålar. Vi har 97 lokalpolisområden, så jag ska besöka allihop och jag vill träffa medarbetarna ute. Och stoltheten, framtidstron, vikten av uppdraget och förtroendet hos allmänheten har ju ökat. Vi har väldigt högt förtroende hos allmänheten just nu, så vi gör ett bra jobb under tuffa omständigheter. Jag skulle säga, vilken är polismyndighetens absolut största problem just nu, om du bara får peka på en enskild sak? Det är fortfarande att vi är lite för få, att vi behöver växa, för man behöver fylla på i basen. Sen är det också att vi gör många saker som inte är riktigt polisiära uppgifter, tycker vi. Vi tar hand om 60 000 fyllerister varje år. Vi kör väldigt många transporter med frihetsberövade kors och tvärs i landet. Vi tar hand om väldigt många, det är förfärligt, det är väldigt många unga människor, män och kvinnor som lider av psykisk ohälsa som vi får ta hand om. Och någon måste göra det, men vi finns alltid 365, 24/7 i hela vårt avlånga land. Och vi får göra massa saker och det gör vi gärna, men det tar ju fokus från vårt brottsbekämpande uppdrag. Och då måste man vara medveten om att polisen används ju också till andra saker. Vi finns alltid där när någon behöver, men vi behöver avlastning också så vi kan jobba mot vårt grunduppdrag. Vad är en rimlig lösning på det problemet, att ni kan få göra det som ni menar är viktigare? Men jag gjorde en skrivning till regeringen i november, det gjorde vi på polismyndigheten. Vi inventerade, vi har haft många skjutningar i särskilt utsatta områden till exempel. Och då märkte vi att trots att det sitter fler i, det är fullt på häkten, det är fullt på anstalter, det är fullt på SIS-institutioner. Vi har tagit fler för vapen och narkotika, det är fler som är häktade, vi har fått nya regler och lagar. Och vi har varit effektiva på det sättet, men det var lika mycket skjutningar. Och när jag då pratar med områdespoliser och lokalpolisområdeschefer så talar de om att det som är viktigast är att bryta tillväxten till den kriminella gängen. Bakom varje ung man som blir skjuten, för det är företrädesvis unga män, då står det 10-15 nya som vill kliva fram. Och så kan vi ju inte ha det, utan det är viktigt. Ungdomar måste gå ut skolan med godkända betyg. De måste få möta konsekvens om man begår brott innan man är straffmyndig och så vidare. Så att det krävs att hela samhället mobiliserar. Och den rörelsen börjar vi se lite nu. Vi har ett väldigt bra samverkan med kommuner, socialtjänster och olika organisationer runt om i Sverige.
Men om du skulle skriva en önskelista rakt upp och ner till Stefan Löfven med 3 punkter, att det här skulle jag jättegärna vilja få veta och genomföra, vad skulle du göra? Jag skrev ju den här skrivelsen till regeringen, och Stefan Löfven har varit tillsammans med justitieministern och inrikesministern, och vi har fått redogöra för det här, och de har ett program på gång nu när de ska jobba brett med alla olika departement i regeringen för att titta på våra förslag och mobilisera fler myndigheter och se till att kommuner och lagstiftningsfrågor kan förenklas. Så jag menar att det är en rörelse. Så när det är klart, om det blir klart, så är det då alla önskemål uppfyllda? Nej, så är det naturligtvis inte. Jag tänker på så här, kan vara DNA-grejer, alltså mer... Ja, men det finns ju massa olika lagstiftningsfrågor som vi har också, men det är en bra diskussion. Det måste få ta lite tid med lagstiftningen. Vi ser vad som behövs, vi anmäler det till uppdragsgivaren, till regeringen. Man jobbar med det här, det finns ett brett samförstånd när det gäller lag och rätt politiskt, även om det inte alltid låter så tycker många väldigt lika. Och vi känner att vi har stöd nu, att det rör sig framåt. Men det är klart, vi behöver ju förflytta positioner hela tiden, för brottsligheten utnyttjar ju alla möjligheter till att förflytta sina positioner. Man jobbar mer ute i cyberrymden, man begår bedrägerier, och sen hittar vi ett sätt att komma åt det, vi får bättre lagstiftning, nya metoder, då flyttar man sig någon annanstans. Så det är en ständig kamp för att se till att beivra brott och få de bovarna bakom lås och bom. Mm. Men om vi ser på till exempel ett 10-årsperspektiv, vilken vision ser du framför dig, och vad skulle du vilja ha för hjälp från politikerna för att kunna genomföra den på bästa möjliga sätt? Att vi kan fullfölja den här satsningen så vi får bli 10 000 fler medarbetare, för vi har bland den lägsta polistätheten i Europa nu, och det har alla sagt att vi ska få göra. Så vi kan vara den där polisen som finns längst ut i lokalsamhället, så vi kan vara din polis som gör hela Sverige tryggt och säkert, och se till att vi har en framgångsrik brottsbekämpning, framgångsrik uppklarning, en lokalt närvarande polis, och att vi är en attraktiv arbetsgivare så att ungdomarna vill jobba hos oss, och en attraktiv samverkanspartner så att de här kommunerna och organisationerna, andra myndigheter jag pratar om, tillsammans med oss kan jobba med problembilderna. Då tror jag att vi kommer få ett helt annat samhälle där vi kan komma åt brott och framförallt förebygga brott i en allt större utsträckning. Mm. Många politiker har tryckt på att stoppa stöldligor och så vidare genom satsningar på EU och att man kan göra det på EU-nivå. Mm. Från ditt perspektiv, hur mycket skulle det hjälpa genom att få hjälp från EU? Vi får hjälp från EU och vi jobbar på det sättet idag. För det första så nästan alla brott nu har en internationell dimension, så vi har mannat upp på ett helt annat sätt. Vi jobbar med andra länder, vi jobbar framförallt med våra närmsta grannländer runt Östersjön och våra nordiska grannländer. Vi jobbar i Europa, vi har sambandsmän i Europol nere i Holland. Det går bara 2-3 minuter när man behöver komma i kontakt med något land, så går de sitter i en lång korridor nere på Europol, och direkt har man samverkan och kontakt med sina respektive länder. Vi reser bilateralt till olika länder, vi är uppkopplade på olika system, och så småningom så kommer vi kunna se ännu bättre IT-system och annat när kriminella personer rör sig över olika länder. Och jag tror inte man känner till riktigt allt internationellt nu. Det finns den här internationella aspekten i allt. Så det vissa nu invalda EU-parlamentariker säger att det här är viktigt, det här ska jag trycka på, de kommer få en surprise, men det finns redan. Men de kanske vet det, men jag tror inte att det blir så mycket bättre. Jag tror att det är viktigt att man bygger ut de delarna man har, att man ökar samarbetet via Europol, det välbeprövade. Till exempel när vi hade terrorattentatet i Stockholm så kom det ett antal poliser från Europol omedelbart hit och hjälpte oss att bygga upp databaser. Det kostade ingenting. De var väl kände till vårt system, vi kunde koppla in dem. De var jättebra på just de arbetsuppgifterna. Så att det finns det där samarbetet mellan internationella polismyndigheter redan. Men man kanske behöver mer lagstiftning. Problemet med samarbetet i Europa, det är ju att Europadomstolen har fattat beslut att vi inte får ha lika mycket datalagring när det gäller trafikuppgifter. Och det är helt förödande om vi ska komma åt den värsta brottsligheten. För det är det sättet vi kan följa den och se vilka som har varit på en plats och se vilka som kan vara aktuella och misstänkta för ett brott. Så att lagstiftningsfrågor tror jag att man behöver jobba med på europeisk nivå. Där behöver vi ha en bättre samförstånd mellan de olika länderna. Slutligen, det kom besked idag om att de här poliserna som sköt Erik Torell får jobba kvar om de dömt. Vad är dina tankar kring det som hände? För det första så är det ju det, jag sitter som ordförande i polisens ansvarsnämnd, och vi fattade det beslutet i förra veckan, och det följer den vanliga praxisen. Vi prövar praxisen mot Arbetsdomstolen. Mina tankar när det gäller det som hände på Norrbackagatan är att, som jag har sagt uttryckt för något tillfälle innan, att det var min värsta dag som polischef. Det är en fruktansvärt tragisk händelse för alla inblandade.
Vi har poliser som ska följa sin arbetsuppgift som tror att de är utsatta för dödligt våld när de ska leta efter en beväpnad gärningsman. Det är en händelse som utspelar sig som slutar med att en person, oskyldig person dör, familj som lider, poliser som är misstänkta för brott och så vidare. Nu pågår det en utredning och det är väldigt viktigt att den får ha sin gång. Åklagaren har ju beslutat att åtala tre av personerna och den här rättegången kommer äga rum i höst. Och det är väldigt viktigt för oss att få vägledning. Med anledning av det som har inträffat så har vi vidtagit åtgärder. Vi har satt till en tillsynsenhet som vi har och en intern revision för att se om vi är rätt utbildade, om vi är rätt tränade, om vi har rätt metoder för att möta sådana här uppfattade angrepp. Så att det här är en händelse som jag verkligen önskar att den aldrig hade inträffat, där mina medarbetare utsätts för stora påfrestningar och det finns offer, det finns en person som är oskyldig person som har avlidit. Det är en tragisk, mycket tragisk händelse som vi måste lära av och vi måste kunna gå vidare och se hur vi ska jobba framåt. Stort tack för att du kom hit. Tack så mycket. Och det var alltså rikspolischef Anders Thornberg. Och lite tidigare idag träffade jag Erik Ullenhag och då såg det ut så här. Ja, Erik Ullenhag, igår hade du presskonferens där du berättade att du kandiderar för partiledarposten för Liberalerna. Föga förvånande för många. Borde vi ha blivit mer förvånade? Ja, det var inget lättvindigt beslut att göra det. Och jag vet folk som har blivit partiledare eller som kandiderar som partiledare, det är ofta folk som gör, men jag har alltid vetat att hen ska bli det. Jag har nog bara vetat ett par veckor att jag vill kandidera som partiledare för Liberalerna. När var det du beslutade dig? Kommer du ihåg den dagen? Det är en process i grunden och det man måste känna det är att man har en idé, vad vill jag göra med Liberalerna, men framförallt ser jag samhällsutmaningar i Sverige som jag tror att jag kan bidra till att lösa. Och sen är det också en frågeställning, vill man gå in i en roll där man tar, jag har ju sett partiledare på nära håll, det är en ganska slitsam roll. Men det är klart att i grunden är en sammanvägning. Sen har jag lyxen att jag har en situation som jag trivs väldigt bra med, ett jobb som jag för närvarande trivs väldigt bra med. Och det är alltid i livet saker man kan välja bort eller välja till. Mm. Jag bara tänker familjen, men kanske flytta hem och att du ger in i den politiska heltöften igen. Ja, och det är en rätt stor frågeställning. Prata igenom det lugn och ro med familjen. Nu är det ju så att är du inne i, som jag är, i diplomati så vet du att du rör dig förr eller senare. Men det är klart att det är en fråga som påverkar hela familjen och det ska man ha rätt stor respekt för. Mm. Vad var det främsta som vägde för och emot? Jag tror att det främsta som väger för är att jag känner att jag har en idé om vilka samhällsutmaningar jag ser i Sverige. Det handlar om allt från konkurrenskraften, jobb och företagande till klimatfrågan. Jag tycker att vi har en hemläxa att göra i Liberalerna. Vi har inte tagit den frågan på tillräckligt stort allvar till att fortsätta en utveckling av kunskap i skolan. Men också, och där är vi inne i ett värderingsstrid lite grann både i Europa och i Sverige. Att försöka stå upp för grundläggande liberala värderingar. Stå upp för att imorgon kan bli bättre än idag. Försöka få en positiv framtidsberättelse. För det tror jag är en av de förklaringarna till att vi idag har rätt stora utmaningar. Att vi inte har de där positiva svaren. Hur mycket har du sonderat för internt om du kommer kunna bli vald? Det är ganska många som har hört av sig och det spelar roll. Speciellt när personen man själv har stor respekt för. Så jag vet, Barbro Westerholm hörde av sig tidigt och sa att jag skulle komma hem. Det är en av mina förebilder i ett politiskt engagemang över decennier. Ibland har Barbro drivit frågor som från början folk tyckte var ganska perifera. Nu tycker vi människor är självklara. Det är en rätt häftig resa. När den typen av personer visar förtroende, då är det klart att det påverkar. Mm. Både Johan Persson och Nyamko Sabuni kandiderar också. Framförallt har ju du ställts mot Nyamko Sabuni. Vad skulle du säga, vad är den största skillnaden mellan er? Det finns nog rätt många stora skillnader, men i grunden är det ju medlemmarna i Liberalerna som får se vad vill jag och vad vill Nyamko Sabuni. Jag har väldigt stor respekt för Nyamko Sabuni. Sen har vi olika bakgrund, vi har, innan vi kom in i politiken, men i politiken ganska lika bakgrund. Vi har suttit partiledare tillsammans, båda var statsråd, men det är klart att jag försöker berätta vad jag vill göra och hur jag vill leda Liberalerna som ett lag. Och också
som jag hoppas kunna bidra till, ett politiskt samtal som är lite mer av ett samtal. Är man borta från svensk politik när man tittar på den utifrån, så är jag rätt bekymrad över att vi har så ett otroligt högt tonläge. Det är mycket svart eller vitt och alla samhällsproblem är inte lämpliga att beskriva på det viset. Där hoppas jag kunna bidra till ett mer... Har ni ett hårdare tonläge? Jag kandiderar som partiledare därför att jag hoppas att jag ska kunna göra skillnad för Sverige och jag hoppas att jag ska kunna göra skillnad för Liberalerna. En av de viktigaste uppgifterna för en ny partiledare, oavsett för Bial eller Nyamko Sabuni eller Johan Persson eller någon annan, vi vet inte, är ju att försöka ena det här partiet efteråt, och då tror jag det är bättre att medlemmarna lyssnar på vad vi säger och att jag egentligen inte recenserar andra kandidater. Vissa beskriver dig som mer vänsterfalangens kandidat inom Liberalerna. Skulle du hålla med om den beskrivningen? Jag har ett starkt socialt patos, och det är egentligen det som förbörjan drev mig in i politiken. Alltid från ett internationellt engagemang, för att jag ganska tidigt kände att det är en väldigt tur och en väldigt lyx att ha fått sig fred och frihet. Men skyldighet att ställa upp för människor som inte haft samma tur med till exempel ett bistånd eller ett utvecklingsbestånd till fattigare människor. Men också ett engagemang för att, om man tror på människors frihet, att se att friheten blir inte verklig för alla utan också ett socialt skyddsnät. Och det är möjligt att det kan vara en förklaring. Sen är det alltid svårt när folk sätter etiketter på en, men det får man leva med i den här rollen. Jag försöker berätta vad jag vill. Jag är liberal, jag är feminist. Det är ett par utgångspunkter för mig i den här formen av politik. Du har ju stått utanför politiken, om du säkert har följt mycket av den. Skulle du säga att det är en fördel eller en nackdel för dig? För mig var det en väldig fördel. Jag har en bakgrund som jurist och sen gick jag in på UD för ett antal år sedan. Sen var jag inne i politiken i 14 år. Och det hände ganska mycket under de där åren. Vi var opposition, vi hade en alliansregering, jag hade olika roller. För mig har det varit väldigt nytt att ta ett steg tillbaka och vara några år utanför politiken. Jag sa nog när jag lämnade också att jag utesluter inte att jag kommer tillbaka någon dag. Sen, om jag nu skulle bli vald, så är det väl tidigare än vi hade tänkt mig. Men saker kanske man inte alltid styr över så i livet. När du var integrationsminister så publicerade du en, ni kallade det toleranssida på regeringens hemsida. Där syftet var att slå hål på myter om invandring. Och det blev ju ganska uppmärksammat. Så här i efterhand, vad skulle du säga, var det rätt beslut? Att försöka få en debatt som är på riktigt om invandringens både positiva sidor men också de problem och utmaningar vi har, det tror jag var riktigt. Vi publicerade ett par vändor. Första gången tror jag vi kallade myter om invandring och vanliga myter på nätet. Sen bytte vi till påståenden. Det är nog bättre egentligen att använda det där begreppet påståendet, hade varit bättre. Läser man den, det var ett tag sedan jag såg den där, men så är det också ganska nyanserad resonemang. För vissa saker vet man inte. Men att i grunden försöka föra ett politiskt samtal även om laddade frågor som flyktinginvandring och invandring med rätt kunskap och rätt fakta, det tror jag är rätt. Om man ser till Liberalernas situation, det har varit ganska tufft i opinionen, det har varit ganska tufft resultat i EU-valet för er. Hur ska du kunna vända utvecklingen vad gäller just stödet för Liberalerna? I grunden så tror jag att det är fel utgångspunkt för att man börjar fundera på vad är bra för Liberalerna. Liberalerna måste ställa sig frågan på ett nyfiket sätt. Vad behövs vi för i svensk politik i Sverige? Det jag tror jag kan bidra med är att jag har lärt mig, för jag har varit delansvarig delvis, att vi har lite grann jagat tydliga positioner, snabba opinionsframgångar och rätt mycket utspelsorienterad politik. Jag tror i det tid vi lever i så tror jag att vi ska försöka söka en berättelse om hur ökar vi människors frihet. Både den som vill starta ett företag men den äldre människan som ska kunna få bestämma mer över sin vardag. Hitta mer samlad berättelse, mer långsiktigt djupt arbete tror jag är vägen till framgång. Det kommer inte gå imorgon, det kommer inte gå på ett par månader. Jag kommer kanske inte kunna lova spektakulära utspel, men jag kommer lova att liberala väljare kommer känna igen sig i Liberalerna. Vilket är främsta misstaget som Liberalerna gjort som gjort att man hamnat här? Jag tror jag har varit inte tillräckligt långsiktig, inte tillräckligt uthållig, jag är en idéutveckling. På sista året är det ganska tydligt att det är klart att den splittring som har funnits i partiet, den vändning som regeringsfrågan tog, är klart att det skapar. Det tror jag dåvarande partiledningen var väldigt medveten om. Att det är klart att man går till val på en alliansregering, hamnar i ett januarisamarbete, en del väljare blir besvikna på det. I kombination med att vi inte riktigt har fått ihop partiet utan haft olika linjer. Det är bra med olika röster i ett parti, men
en dag förr eller senare måste man sätta sig ner och säga det här jobbar vi efter gemensamt, tillsammans. För då får en tydlighet för väljarna. Så det finns både kortsiktiga, nutida problem och det finns också en långsiktigare frågeställning. Jag tycker vi under rätt många år tappade bort det sociala engagemanget. Övertygelsen just om att de som har minst frihet i samhället behöver liberalernas röst. I Aktuellt igår sa Nyamko Sabuni så här: jag skulle inte stå här om jag litade på att de andra kunde leda partiet till framgångar. Känner du samma sak? Nej, jag tror både Nyamko Sabuni och Johan Persson skulle, det är utmärkta politiker, vi kanske är olika som ledare. Vi är olika som ledare tror jag, men i grunden tror jag det är två väldigt bra personer också. Jag tror det är ganska, och det är i den situation då Liberalerna befinner sig i ett mycket svårt läge. Vi gjorde vårt sämsta valresultat någonsin i Europaparlamentsvalet, låt oss påminnas om det. Så är det ändå en styrka att ha flera personer att välja för partimedlemmarna. Jag hoppas att den processen leder till en diskussion, vad vill vi politiskt? Mm. Är du rädd att du blir partiledare, säger vi, och så är du den som tar Liberalerna ur riksdagen 2022? För det är en jäkla utmaning ändå. Alltså, att bli partiledare. Vi har en mycket, mycket stor utmaning. Vi har lite tid, vi har 3 år på oss. Så det gör att jag tror att gör vi vår grundarbete ordentligt, träffa människor, bygger en politik, funderar igenom till exempel på skolans område där vi genomförde enormt mycket reformer under lång tid. Vilka av dem har fungerat? Vad är nästa steg i en skola? Där det var både ordning och arbetsro, men där elever kan lyckas. Gör vi den resan så är jag övertygad om att vi har möjlighet att också stärkas som parti i valet 2022. Stort tack. Tack så mycket. Och nu sitter jag här med panelen. Vi säger välkommen till Daniel Färm, chef på Tankesmedjan Tiden. Siri Steijer från Timbro och Patrik Kronqvist, ledarskribent här på Expressen. Välkomna. Tack. I tisdags så stod det klart att Centerpartiet räddar Annika Strandhäll då vad gäller det här missförtroendet som man skulle rösta om. Vad skulle ni säga, var det rätt beslut av Centerpartiet? Siri? Nej, jag tycker absolut inte det. Utan det har ju varit väldigt tydligt att Annika Strandhäll har missbrukat sin position som socialförsäkringsminister. När hon har gjort det hon har gjort helt enkelt. Och långsiktigt så tror jag att det här är väldigt dåligt för Centerpartiet. För det är oseriöst att inte stå upp för den här misstroendeförklaringen. När det är så tydligt att det har begåtts grova misstag eller fel. Ja, men sak håller jag med Siri, men jag tror rent politiskt kan det nog vara ganska smart för Centerpartiet. Jag tror att lärdomen från det här valrörelsen var att den här konflikten med de gamla allianskamraterna, kanske speciellt med Kristdemokraterna, faktiskt engagerade Centerpartiets nya väljare. De lockade faktiskt fler väljare från Socialdemokraterna än från Moderaterna, och de hade närmare en femtedel av väljarna som definierar sig som vänster. Så jag tror kanske inte att det var så osmart egentligen att skilja ut sig från de övriga alliansen och ta det här beslutet, även om jag hade hoppats på en annan ordning. Hur funkar Socialdemokraterna där? Kan Center nu kräva någonting i gengäld sen? Att säga, men vi räddade er, då får ni rädda oss. Funkar det så? Det vet jag inte. Däremot om vi tittar ut över det svenska politiska landskapet nu så ser vi ganska mycket rök, eller hur? Tror man att det är stridsdammet efter EU-valrörelsen, men det är det inte. Det är röken efter alla brända broar som Kristdemokraterna och Moderaterna har lämnat efter sig. Alla broar mellan de forna allianspartierna är brända nu. Så som de har hoppat på Centerpartiet efter den här omröstningen så finns det ju noll förutsättningar för en återförening i närtid av de forna allianskamraterna. Så att det här är ju ett viktigt vägval man har gjort, också strategiskt. Och det tror jag kommer att prägla och påverka också den parlamentariska... Men du menar att man brände fler broar genom att rösta, att rädda då Annika Strandhäll här än att bli samarbetspartner till regeringen? Nej, men det har ju varit en serie agerande. Först var det januariavtalet. Agerandet från de bittra förlorarna i den striden, Moderaterna och Kristdemokraterna, har ju varit ganska påtagligt om man hoppat på Centerpartiet. Europavalrörelsen lämnade ju också en hel del upprivna sår efter sig från Kristdemokrater och Moderater gentemot centerpartister och liberaler. Och nu ser vi den här omröstningen. Så det finns ju ganska djupa klyftor som har vidgats med den här omröstningen. Men det där tycker jag är intressant, för man fokuserar gärna på den här konflikten inom alliansen. Men jag tycker också att det här visar på klyftan inom januariöverenskommelsen. Stefan Löfven har varit
jättehårt ut mot hatsvansen i sociala medier. Det han inte säger är att det är en del av hans eget regeringsunderlag, Liberalerna, som står bakom den här misstroendeförklaringen. Så alltså Liberalerna, Folkpartisterna, det är ju elevrådsordförande i lammullströjor. Nu reduceras de till en hatsvans här, så jag tror att det kan också bli svårt att pussla ihop det där lite senare, beroende på vilken partiledare vi får i det partiet. Har inte Liberalerna varit väldigt tysta i det? Ja, de har sagt att de skulle rösta för missförhållandet, men sen så har det inte varit så mycket. Jag tror inte det var de han menade. Jag tror inte att det var de han menade. Det var snarare de här ytterkantshögern som faktiskt agerat ganska aggressivt. På men han försökte klumpa ihop dem. Jag tror att det här att han nämnde champagne exempelvis, det var en ganska oblyg hänvisning till Sara Skyttedal. Men det var faktiskt Liberalerna som anmälde Annika Strandhäll till konstitutionsutskottet. Så att inte ens det egna regeringsunderlaget har förtroende för Annika Strandhäll. Hur länge är det hållbart? Man kan ju lägga till också att det här handlade ju inte om att Moderaterna och Liberalerna ville fördjupa någon typ av klyfta inom allianspartierna, utan det här handlade ju om att de ville ta ansvar för att de tyckte att det har begåtts väldigt allvarliga fel. Men kunde man inte vänta på KU-utredningen då? Om man nu var så mån om att vara seriös i sakfrågan. Vi ska gå vidare. Det är en superspännande diskussion. Vi får ju se. Det, här, det är säkert inte det sista som är sagt i det här, just i och med att det kommer ett KU. Det är ytterligare en strid inom Liberalerna, men en mer fredlig strid den här gången än vad det har varit tidigare. Och det handlar om vem som ska bli nästa partiledare. Erik Ullenhag gick ut nu tidigare i veckan. Vi såg honom tidigare i programmet. Vad skulle ni säga? Är det någonting ni har reagerat på? Nu blir det alltså Johan Persson, Erik Ullenhag och Nyamko Sabuni som hittills i alla fall har gått fram som kandidater. En sak som jag tycker är intressant, det är att man pratar om det här som ett stort vägval för partiet. Och det tror jag kan, och kanske också att det är. Men när man läser de här partiledarkandidaterna så låter de ju bedövande lika varandra. Jag tror att de är i någon slags fas nu där de försöker inte locka så många partimedlemmar som möjligt, utan snarare inte stöta bort några. Och då blir det den här mittenvägen. Alla människor ska ha... Många av de här texterna skulle kunna skrivas av nästan alla partiledare i det här landskapet. Så att det är väldigt blek valrörelse än så länge, tycker jag. Det är väldigt blekt. Men Erik Ullenhag kanske jag tycker är allra mest blek av alla. Och det Liberalerna behöver, det är ju ändå en politik överhuvudtaget. Jag tror man ska ha mindre fokus egentligen på partiledare och mer fokus på politiken. Jag tror att Nyamko Sabuni är den personen som kan lägga om Liberalernas politik mest. Men det finns ju en ovilja, tror jag, inom partiet att göra det. Och det såg man inte minst från partiledningen nu efter EU-valet, där man skyllde ifrån sig på högervindar och så vidare inom EU, trots att liknande partier i andra länder faktiskt gick fram. Och det tror jag är en markering mot Nyamko Sabuni, att man inte ville ha henne som efterträdare. Jag tror att alla tre kandidaterna som har ställt upp tycks vara rekopersoner som har en stabil grund i den liberala mittfåran. Sen har de tiltat lite mer åt batongliberalism eller lite mer åt socialliberalism. Men precis som Patrik säger så försöker man nu att dämpa farhågor från olika medlemsgrupper inom Liberalerna. Det som är viktigt är ju egentligen inte vem som leder Liberalerna, utan vilken politik de kommer föra och hur det kommer lira med det andra bredare politiska landskapet som nu utkristalliseras efter den här våren. Och där tror jag att alla tre kommer få förhålla sig till januariavtalets grund som grund, men också fundera på hur vill man gå vidare nästa mandatperiod. Är det ett närmande till de rödgröna partierna och kanske ingå i regering, eller ska man försöka att göra något hastigt brott och så sikta på en återuppstånden allians? Där har ju alla varit väldigt otydliga, kan man säga. Det är ju ingen som tydligt har sagt det här, vi kommer hålla kvar vid januariöverenskommelsen eller inte. Kommer det bli en smutsig strid här, tror ni, till slut? Är det ett par veckor om året, eller kommer det fortsätta så här beige? Jag tror det kommer fortsätta beige. Alltså smutsig strid och Folkpartiet. Det känns inte riktigt kompatibelt. Alldeles för mycket helylla. Det är ju under de senaste 12 månaderna som vi har haft två valrörelser, en jättelång regeringsbildning och nu en massa käbbel som Stefan Löfven kanske skulle ha sagt kring det, vad som har hänt. Vad kommer hända sen? Nu är det 3 år kvar till nästa val. Det vet vi faktiskt inte om det är 3 år kvar. Ja, men om ni liksom får ha fingret i luften, vad kommer vara mest spännande som blir nästa stora grej?
Jag tror att det kommer väckas en hel del diskussioner när man faktiskt tar tag i migrationsfrågan. Den har ju liksom, vi tycker att vi har tjatat ihjäl och diskuterat ihjäl oss kring migrationsfrågan, men nu ska den faktiskt försöka och utredas och hitta någon sorts långsiktigt hållbar lösning för svensk migrationspolitik, samtidigt som det sker parallella processer i EU. Det tror jag kommer att vara en viktig del, och sen givetvis hur vi tar tag i klimatutmaningen också, och vad det får för konsekvenser. Så bensinupproret nu senast, hur kan du kombinera en hållbar klimatpolitik med en social jämlikhetssträvan? Ja, men jag tror också att det här klimatmålet kommer att vara... Jag tänkte mer vilken ministerryk ja, men januariöverenskommelsen kommer ju vara ständigt närvarande, och det kommer ju vara en diskussion hela tiden, och Centerpartiet och Liberalerna måste ju hela tiden hålla efter politiken för att kunna motivera att man har ingått den här överenskommelsen. Så det kommer ju vara någonting som är uppe för diskussion ständigt. Ja, men Liberalerna ligger under spärren nu. Vad händer om man fortsätter ligga där fram emot hösten 2021 och sådär? Det är värt att titta i det här januariavtalet. Man säger ju att man ska komma överens år efter år. Man har inte bundit upp sig för hela mandatperioden. Så att det kan ske förändringar där om det börjar bli panik inom Liberalerna. Sen tror jag en sak som kommer diskuteras mer och mer, det är tonen mellan partierna och i det politiska klimatet överhuvudtaget. För där har ju Moderaterna gått ut väldigt tydligt och sagt att man vill ha en annan typ av ton. Jag tyckte också man såg det i EU-valrörelsen, att Thomas Tobé verkligen ansträngde sig, eller han tänkte mycket på hur han bemötte de andra kandidaterna, vilket många av de andra partierna inte gjorde. Så jag tror att det är någonting som kommer diskuteras mer också framöver. Spännande. Det gick fort. Vi kommer behöva runda av. Stort tack för att ni kom hit. Tack. Och tack för att ni tittade. Och vi är såklart tillbaka nästa vecka igen. Och varmt välkomna till Bara politik. Till kvällens program kommer bland annat Erik Ullenhag, som precis har gått ut och sagt att han vill bli ny partiledare.